Plan bas. Bah, scroll. Ah, ça, ça sent mieux. Fuck, mec, fuck, mec, fuck! Du bör revive mig med en gång, kanske. Kasta smoke. Det är någon bak oss. Fan, bara X-skutt fram. Fan, är han fyren här då? Jag ser någon. Där borta. Down 9. Let's go, let's go. 9 targets left. Let's go bort hit. Vi borde egentligen göra det. Jag blir snipa. Jag är så sikker på det. Drept en. Direkt tillbaka till liksom. Nej, nej! Nej, nej, nej! Got him for you! No worries, I got you. Nej, right, löp, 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 löp. Gas is closing, get to the new safe zone. Du, det är 6 igen, jag menar 3. Nej, hvordan, oh fuck, hvordan droppet jeg det? Åh, oh, folk, folk. Jeg droppet her med meg. Her. Fuck. I'm moving. Se, det är en igen. What? Ja fan, det är bara en igen. Det är två igen. Damn. Let's go! Fuck yeah! Damn. Down 9. Kan jag snipa den? Där. Det har en smoke här. Sån, knocka Stajon, löp. Kanske, jag vet inte om jag borde löpa. Det är sniper rifle här. Måste bort med någon snina. Kan bara hoppa ned så det må ju komma ner hit måste du. Nydlig. Åh, en fyra, en fyra. Fuck, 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 fuck. Jag har en stun grenade då. Det är nog uppe i bjällor här. En sniper. Tog han, downa snipern. Han är downa shield, downa shield hans. Det gick inte bra för mig, jag är nere.
kommer en ute där. Nej. Han är nere. Det är bara han inne där. Här, här är ammo och peng. Han är här inne nu. Vi måste gå in till han. Okej, vänta, vi håller oss ute. Håll oss ute, håll oss ute. Jag går lite längre väck här. Jo, kommer nåt. Nydlig. Där är han. Nydlig. Jo, kom ner då. Prova kom ner. Marcus, kom, prova kom ner. Vi må ligga lite, vi må ligga. Ett. Vi må ligga här lite, okej? Okay? Ligga i buschen. Ja, ligga rätt här. Vi må ligga lite, okej? Okay? Jag har precision airstrike, men jag kanske kan bruka den då. Jag är rätt bort hit. Jag kanske brukar killstreaken min. We should head to the safe zone. Fan är folk då? Jag kanske brukar killstreak, fan så gay. Vi må egentlig bare vente til folk eskalerer kampene sine. Skyter han etter deg. Traff en. Traff en til. Åh, jag ser den, jag ser den. Tog ett shoulder nest. Träffade han. Nydlig. Två wins på rad. Trappa, trappa, trappa. Han kom upp trappa. Ja. Jag tror han kommer upp här. Syns du hört något? Fan, går kör han och droppar vapen då? Det är fotsteg in i Arorik. Jag går på taket eller? Det är gassen, gassen. Mattias är guns. Fuck it. Jag måste layups. Kommer här! Två igen då, eller han är downa. Fy fan, det är klutch! Ja, fy.